står där i vägen. Säg ingenting för det är en stor mikrofon. Ja, men jag kan läsa. Nu kommer det en massa folk här. Oj, oj, det bara strömmar in folk. Hallå, gud, allihopa! Gud, fan svettig du var. Förlåt. Ska jag ha den här på mig? Ja, om du vill höra Scanian. Jag gör den på ena örat i alla fall. Sådär. Så du kan höra vad jag säger också. Ja, ska vi köra lite Euro Truck Simulator idag också då? Vi kickar väl igång. Jag kom ihåg han från Bollnäs, tror jag. Det var han vi träffade på macken som satt i bilen. Jag kommer ihåg dig, om det var du. Jag vet inte. Ja, vi har inte varit i Bollnäs någon gång. Gud, jag hatar uppsatt år. Är det live? Ja, det är live. Höj micken. Nu kan jag testa. Tabbar du ner? Gud, vad ful du var. Nej, men det är inte jag på riktigt. Nej, men har du försökt efterlikna dig? Nej, men alltså man fick fram en lista på bilder. Och så fick man välja en av dem. Jag kan inte höja ännu mer. Gud, jag sitter och kollar på mig själv. Gud, vad ful jag är. Jag går och kollar på två. Micken är böttad. Ja, fortsätter vi spela där då. Det var jag som kom fram i en mörkblå Audi A4 i Bollnäs. Ja, men det kommer vi ihåg. Gud, vad trög den var. När kommer en ny video? Troligtvis på lördag. Vi kör lite livestreams istället tills dess. Jag har typ 0 kronor på kontot. Jag ska få lön imorgon, så jag har fan inte ens råd att åka ut med Lexusen just nu. Jag hade 35 och så köpte jag en Alvera för 20 kronor, så jag har 15 kronor. Jag kan tanka ungefär en liter om ja, ens det. Knappt. Nej, men gud, det ser ju hey, fan ut som en bajs. Och Felix. Oj. Ja, är det här bilen du hade? Ja. Jag når inte på dalen när du sitter där med dina stora jävla mongolidfötter. Eller apfötter. Nu sitter jag i en Scania. Ja, då kollar vi på arbetsmarknad. Jag är anställd. Ja, du är inhyrd. Så här har du lite jobb du kan köra. Här kör du en Mercedes. Vad vill du köra för bil? Den gula var ju coolast. Den gula, det är en Volvo. Ja, men FH Globetrotter. Min pappa jobbar med Volvo, så jag fucking körde en Volvo lastbil IRL. Wow. Jag gjorde det. Och du satt och kollade på, du var ju för fan av huvudet. Jaha, man ser inte spelet. Det var ju lite dumt. Hur ska vi ordna det? Hallå? Då måste vi ordna properties. Men gud. Nu då. Sådär. Ja, vill du köra Volvon? Tar det som ett ja.
den var typ hårig. Alovera pluppen. Mm. Har din morbror skulle köra en gammal Mercedes turbo diesel kombi, tänkte att det är något för dig. Snälla säg vad du tror. Ja, kanske. Okej. Okay. Du kan ju använda musen för att kolla runt så här. Här har du din säng. Och taklucka grejer här. Hör de där när jag typ gör någonting i spelet? Ja, det är klart de hör ljudet från spelet. Så de hör ljudet från spelet? Ja. Okej, okay, först måste du starta lastbilen. Då trycker du på E på tangentbordet. Jag tänkte bara trycka här. Ja, den kanske redan var igång. Ja, jag stod ju för fan och varvstoppa. Jaha. Oj. Nu är det lite dumt. Jag skulle varvstoppa och så. Ja, du ser ju, du har ju GPSen här. Du ska följa efter den här röda vägen. Och så du, jag kan du har bara ju, åka ut där. Du har ju 12 växlar på den här lådan. Så här har du ettan, tvåan, trean, fyran, femman, sexan som vanligt. Mm. Och sen när du ska växla till sjuan, då trycker du på den knappen. Sen lägger du ettan. Och så fortsätter du bara växla helt vanligt. Och sen ska du växla ner. Då har du sjuan här. Så ska du växla ner till sexan, då trycker du på han igen. Och sen lägger du i... 12 växlar, vad är fan alldeles för mycket. Vänta, jag måste dra åt den här för den så att den inte fastnar bra. Jag visar dina dolda talanger när du säger D24 tick. Hela Toves familj jobbar ju typ inom lastbilsbranschen. Så nu ska det är vi... fan sant! Ja. Mammas kille, mamma och pappa. Ja. Och Sandra jobbar ju på ett kontor och Lukas jobbar i en affär. Ja. Med tre ifrån. Ja, och så din, eller, din mormor och... Ja, hela min släkt är ju min moster, min mosters pojkvän, min... farbror, ja. Min mormor är chef och min morfar av ett företag som mamma jobbar på. Min pappa jobbade där förut, men han jobbar på Volvo nu. Mm. Eller bilbolaget kanske man säger. Ja. Och då såhär, vad händer om jag släpper kopplingen? Du måste lägga ur handbromsen. Då är den helt. Ja. När jag bara släppt kopplingen utan gas. Ofta att det är så jävla. Du måste lägga ur växel. Så, starta nu. Starta. Ja, den är ju på. Ja, aha. Ja. Släpp på handbromsen, gör du på space-knappen. Så. Så lägger du i ettan. Jag tänkte bara... Den var i. Så. Nu har du i sjuan. Då måste du trycka på den här knappen. Hur ser du det? Du har, där ser du vilken växel du har. Och där. Jaha. Mm-hmm. Fan vad coolt. Ja. Oj då. Åker jag... Åh, fy fan. Åh, gud. Vadå, måste jag åka ut här borta? Eller går du att svänga direkt? Ja, du måste köra till vänster. Okay. Nu ligger du på varvstoppet, tror jag. Ja. Redan? Ja, en lastbil där varvar bara till 2000 varv. Åh. Hur hashtaggar man? Ja, du trycker väl på hashtag skulle jag gissa, Adam. Jag fattar ingenting. Vadå, vart skulle jag nu? Ja, du har ju kartan där nere. Ska jag ha du tvåan? Kan inte ta kurvan så där snävt, nu kommer du krocka. Ja, men ofta det är så verkligt. Hur gör jag backen? Ja, du trycker ner den och sen lägger du i sexan. Ja. Du ser ju backspegeln här. Du får inte... Alltså så släpet blir så här. Ja, men jag har väl aldrig kört lastbil förut, Anna. Jag fattar ingenting. Gud vad dåligt man ser. Oj! Mm. Jag körde in nu. Nu vek, du körde du in dig själv. Du vek hela släpet. Men hur svårt ska det vara att bara komma ut? Ja, du. Varför kör du där icke Scania? Ja, det här jobbet fick man inte köra av Scania tydligen eftersom man blir inhyrd och inte kör sina egna bilar. Så då fick det bli... Du är i England så du ska köra på den sidan av vägen. Ligger jag på varvstopp igen? Nu kör jag snabbt. Ja, det gör du.
namn på något. Ja, tack. Så. Men vad händer nu? Måste jag redan växla? Ja. Man kommer ju inte ens upp i fart. Vart ska... Åh! Vadå, är det där omkörningsfilen? Ja, och sen blinkers har du ju på de här. Sådär ja. Nu ska du blinka här, annars får du ju böter. Nej, jag måste stanna. Oj, vad fort jag stannade. Ja, det är bra bromsar. Jag har tagit bort hastighetsspärren. Laban Fröberg. Oj, vad händer? Ja, du krockade. Du ser ju där. Ja. Körde in i räcket. Vad händer nu då? Vart ska jag? Ja, du ska till vänster. Du ser ju på GPS. Ja, men jag kommer ju inte fram. Nu ligger du i båda filerna, tror jag. Ja, där kommer en, där kommer en buss. Varför flyttar de inte på sig? Men du kör ju fel. Vart ska du ens? Alltså, vad gör du? Ja, lycka till att backa med det där släpet i rondellen. Det är ju bara att fortsätta köra och så får du byta fil sen. Jag får ju inte ens i backen. Åh, nu kommer det en massa bilar här, Tove. Åh, det var en polis, bara så du vet. Mitt framför polisen också. Och så ligger jag på varvstopp. Ja, det var. Hurra, hurra. Kör jag på fel sida nu? Eller får jag ligga och köra här? Ja, det går väl bra. Ska jag visa. Du kör ju inte 20 miles per hour. Värt att köpa en D24 med svängdörr i bakaxeln. Det låter skitbra. Ladda ner Truckers Multiplayer så kan du spela med följare. Vi får kika på det sen. Nu kommer den till rondell, va? Det här är rondell, va? Ja. Vart ska jag då? Lägg i en växel och sen kör du rakt fram. Trea. Så kan du ju kolla så här om det kommer någon där. Nej, det gör det inte. Kolla åt mig då. Vad händer nu? Nu är jag neutral i. Här ska jag ut. Måste växla. Men jag vet ju inte vilken växel som är. Är det en dieselmotor i lastbilen? Jag skulle gissa det. Jag tror inte det finns så många lastbilar som går på bensin. Bygg en lådbil i en video. Det hade fan varit riktigt skoj faktiskt. Kör på 12:an direkt. Lite trakt på 12:an direkt. Mm. Nej, det är så. Raggen går. Amen. Jävlar vad fort det går. Hur fort är det här? 40 miles per hour. Jag får inte. 30 kör jag nu. Okej, det blir nog jättebra. 52 km i timmen är det. 50 kör du nu. Hur vet jag det? Det ser du där. Nej, vid kartan längst upp till vänster. Där har du kilometer i timmen. Hur fort får jag köra då? Jag vet inte. Du får kolla på hastighetsskyltarna. 30 var det ju. 60. Ja. Så jag får köra 60 på den här? Ja, på den här. Det är alltså 100 kilometer i timmen. Hur växlar jag då? Där är 11. Kommer du att köpa Forza Horizon 4? Med tanke på att Forza Horizon 3 var rätt dåligt i mitt tycke. Visst, det är väl kul att man kan modda bilar och sånt där, men själva körupplevelsen är ju jättedålig om man jämför med en simulator som Assetto Corsa som jag är van med. Du ligger fel fil, du ska höger framme. Så jag kommer nog inte köpa med tanke på dyrt mycket pengar jag betalar för Forza Horizon 3 och knappt ha spelare. Så kommer jag nog inte göra det. Oj, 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 vad fort det går. Herregud. Du borde nog växla ner, tror jag.
är neutral i tian. Ja, hej då Adam. Ha det så gött. Vilken världsdel spelar ni i spelet? Just nu håller jag på med så här när man blir inhyrd. Så just nu är vi i England och kör. Hur fort får jag köra? Skulle gissa på att du får köra 60 miles per hour eftersom det är motorväg. Fast sen vet du fan om man ens får köra så fort med lastbil. Kunde man inte köra vanliga bilar? Hur gammal är hon? Tova är 17. Oj, oj, oj. Du måste ju kolla i backspegeln innan du byter fil sådär, Tova. Du bara kastar det ut, liksom. Vilken ska vara första lastbilen då? Lätt en Scania. Vad kommer hända med fasen? Den håller på att lagas just nu. Den kom tillbaka från lacken igår. Så de håller på nu och sätter på alla R-design-detaljer och ska på med rutan och sånt där. Och sen efteråt när den är klar så ska jag sälja den. Du får köra 50 miles per hour lagligt med lastbil. Nu kör du 70, Tove. Vill du ströga i min epa någon dag? Inga fjädrar, inga genomslag, helt toat. Fyra högtalare i varje dörr och fem i en raggarplanka. Det låter som en bra epa. Jag vill köra den epan. Varför ska du sälja fasen? För att... ja... Gud, den kostar så jäkla mycket. Och jag ska köpa vinterbil istället. Vart är den här grejen? Oj. Oj. Kan man ju inte tuta? Vart tutar jag? Ska jag köra på H? Ja, man kan se hastighetsbegränsningen i GPSen. Du ser GPSen där, den där röda cirkeln med skylten. 97 står det där. Så fort får du köra. Åh jävlar, du välter ju fan min lastbil, Tove. Nej. Vad gör du? Kom där. Alltså, jävla Tove. Oj. Du kör med i båda filerna liksom. Den åker iväg, gaspedalen. Lastbilschaufför var det. Testerboy, kan jag få din nummer? Du kan få mitt swish-nummer, men inte mitt vanliga nummer. Kommer du sätta i pop i lastbilen? Om jag hittar någon mod som man kan göra det så kommer jag lätt göra det. Vad fan gjorde den där? Bara blinka ut och in, här jävla idiot jävel. Vart ska jag nu då? Ska jag ligga i den här filen? Nej, jag ska ligga... Jo. Nej, jag ska byta fil. Måste blinka. Oj, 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 vilken liten fil. Ska jag växla ner? Nian, blir den bra? Oj, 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 oj. Nu växlar vi för fan till något... Jävlar. Nu varvstoppar du. Vilken växel ska man ha då? För lite burn och sladd i vloggarna nu för tiden. Det är just därför jag ska sälja fasen så jag kan köpa en 7 eller 940 som man kan liksom leka lite med. Men du är här så gör ditt jävla fanskap. När ska ni till Jönköping igen då? I påsk? Oj då. Ska du köpa turbovinterbil? Det beror på vad som kommer fram. Vad jag hittar till ett rimligt pris. Hälsa Tova att hon är bäst, men inte på att köra lastbil, tror jag. Jo, där. Oj. Kan man driva en D24 på lös nu, som hör teorier om det?
Ja, det tror jag. Blanda ut det med lite spill bara. Spill och lös snus i tanken. Om du laddar ner Cecils megapack från workshop så får du poppis plus massa mer. Får kika på det. Oj, vad gör du? Ja. Jag tror du sitter fast där nu. Vad du kolla här. Vad gjorde du ens? Jag vet inte. Jag missade. Vad fan ska man göra nu då? Vi testar att ligga i backen. Alltså du står ju... Alltså kolla. Vad har du gjort, Tove? Vi lägger i backen. Ja, testa att lägga i backen. Jag har nian i nu, bara så du vet. Tryck på F7. Ringvägassistans. Kanske en lastbil till Cambridge. Det kommer kosta... Ja, vi har väl inget annat val. Kvinnor passar bakom ratten. Men jag har inga glasögon. Hämta glasögonen ska jag bevisa att det går bättre. Haha, nu är jag duktig. 2 sekunder senare krock. Alltså. Ja, nu har du ju... Kan jag få mina glasögon? Där har du dem då? Var tar du dem då? Vart är Turbolifen? Den sålde jag tyvärr. Jag hade ingen stans att ha den. Klaytica boys. Vad ska Tova för första bil? E36. Eller jag vill det. Men jag får se om jag har råd. Annars kommer det väl bli 745. Eller... 740. Eller 740 är väl samma sak som 745 egentligen. Ja. Det är väl 744 om man ska vara noggrann. Ja. Men jag säger 740. Hur ofta strögas det i Sundsvallstrakterna? Every day. Ska du köra lastbilen eller? Ja, men jag eller? Försöker få... Nu jävlar. Men det där då, det är tur. Ja, men kör bara. Men jag vill ju se vart jag ska. Ja, men du kommer få upp det när du lämnar den här verksamheten. Varför får jag inte in... Du måste trycka bort handbromsen, annars får kärring stopp. Nu. På space. Vad var H så. Då? Då tutar jag. H var tutknappen. Vart ska jag då? Vad är det för någon växelspak du har? Originalspaken till G25. Logitech skada G25. 11%, skada 6%. Ja, det är lugnt. Vart ska jag? Det är en bra fråga. Men det står ju där, men jag vill se här. Tryck på F1. Ah, nej, det funkar inte. Eller? Det där, nu. Tryck på F1 igen. Men vad händer med mina lampor? Tryck på L. Igen. Du missar. Ja, de är på. Handbromsen, Tove. Först måste du starta bilen och sen ta bort handbromsen. Nu? Är den på? Ja. Där var nu har du på handbromsen. Nu har du av handbromsen. Nu ser jag, jag har ju bara en backspegel. Jag ser inte om det kommer någon. Verkar väl inte. Vi kör upp fönstret av vägen.
Kan du spara den här videon? Den kommer sparas som en video sen på kanalen efter livestreamen är klar. Jag kommer inte trycka på allt F4, jag vet vad det gör. Vad gör det för något? Det stänger ner applikationen som är uppe. Vad betyder det då? Att den kommer stänga ner hela spelet. Gud, varför skriver folk att du ska göra det? Men det är så här troll, folk brukar göra det. Man bara, ja, jag trycker på någonting jag inte vet vad det är. Du har helljuset på. Hur stänger jag av det då? Jag kommer inte ihåg. Jo, så, på K. Gud, min fot kliar. Men jävla blir det snabbt här. Hur mycket var det? 60? Ja. Du får köra max 80 här. Kilometer i timmen. Nu kör du för fort. Ja. Mm. Hur ser du det? Du ser, där ser du hastigheten du får köra och där ser du hastigheten som du kör. Men jag kollar ju på de här. Ja. Men de är ju miles per hour. Min poppy luktar pensionärsfis. Det lät inte så nice. Vart laddade du ner Forza på Xbox-appen i Windows 10? Jävlar vad det går vilt till nu alltså. Du kommer dö nu. Okej, du klarade det. På något jävla vänster. Har du Euro Truck Simulator i Steam eller på skiva? Jag har det på Steam. Men jag skulle ju köra om dig, kan du inte vänta för fan? Okej, nu gick det för fort. Ja, det var ingen idé att köra om. Har du kört Farming Simulator? Vad tyckte du om det? Jag har inte kört det, men David körde det mycket förut. Jag har sett när han spelade, det verkar ganska tråkigt. Han har bara lagt ner en massa Monza och typ så här Lamborghini och skit. Och så potatisar har han laddat ner också. Potatisar? Ja, kanske ska växla. Eller skiva 2018. Does that even exist? Nu körde vi in i en bil. Nej, han tvärnitade så det var lugnt. Jag kör lite för fort. Skaffa Scandinavia, jag har inte råd just nu. Gör det något om man har sin dator på hela tiden? Nej. Förutom att den samlar upp massa damm. Så ibland måste man stänga av och rengöra. Den kan vara lite bra. Men jag brukar ha min dator på hela tiden. Jag vill ha en annan växel. För om jag kör varvstopp på den här, då kör jag typ 97. Men vad fan gör om jag kör 3 km för fort? Jävla storbritannianare. Jävlar, du kör inte om mig, fattar du det? Vad passar det med?
här så bilen ska jag köra om. Och här var det vägarbete, ja. Japp. Vilken växel då? Vad det blir det för bruksbil efter V70? Det där väl blir något... Fel på motorn, bestök. Vad ska jag besöka? Vart stod det? Jag har fel på motorn, vart ska jag åka? Det är en bra fråga. Jag har varvstoppat för mycket. Har jag? Ja. Men är det så verklighetstråget? Ja. Fel på motorn har vi det. Vart ska jag? Ja, jag fortsätter åka. Det går lite sakta bara. Oj, fortkörningsböter. Åh nej. Kör för fort, Tove. Men pumpstopp då, Northland Productions. Fråga då vart jag ska besöka. Men kör bara. Pussa Tove om du inte vill det. Va? Är jag framme snart? Jag vet faktiskt inte hur långt det är kvar. Vad har du för mobil och kan du komma till cruising i Ullånger på lördag? Jag vet inte vart det ligger. Vi får se. Och jag har en Google Pixel XL som är jättetrasig. Jag har gjort en video när jag köpte den telefonen. Det är bara scrolla bak på kanalen. När köpte du spelet? Igår? Nej. Ja. Kan man köra vanliga bilar? Nej. Det är en lastbilsimulator. Kan man bara köra lastbil? Finns det lättare lastbilar? Lättare? Mm. Ska jag in hit? Nej! Eller jo, det kanske skulle kunna gjort. Det stod services. Jag vet inte om man kan laga lastbilen där. Ja, man kan tydligen ladda ner personbilsmod. Vadå, gratis? Ja. Gör redan det. Vi får se. Nu hade det fan gått fort som satan, kan jag lova er. Oj, där kom det en bil. Jag ska tuta på den här. Har ni träffat Alexandra från Elmia något? Hon är ju i Sundsvall nu. Jag vet inte vem det är. Ingen aning. Jag skulle inte vilja sitta i en lastbil med Tove. Jag ska köra om det innan. Vad händer nu? Vem har jag kört i? Oj. Där var en polis. Jag fick en krockbot. Körde du in i polisen? Jag vet inte. Körde in i någon? Jag körde in i någon och någonting. I don't know who the fuck it was. Drifta med lastbilen. Satan var du fartar, Tove. Varför lägger du inte i 12-ans växel för? Hur många DLC har du? Inga alls. Jag köpte spelet igår, så jag tänkte testa det lite innan jag köpte en massa DLC. Ja, jag vet att det är lastbilsmässigt i Elmia. Typ har sprängt lastbilen. Nu gick det lite fort. Flytta på mig. Jag märker.
Nöjd med peltorna. Ja, som fan. Asskönt var på jobbet. Vilken doft har du på Poppin? Jag brukar köpa doften som heter Cattleya. Den tycker jag luktar gott. Cattleya. Ska du till Ramsele eller på lastbilsträff i år? Det beror på, kör alla om mig. Det beror på om du krockar med Barkarby igen. För vi ska till Barkarby i alla fall. Jag vet inte om det är Ramsele är. Ska jag? Det är något fel på motorn. Jävla vad trakt det blev. Den dog ju nästan så servostyrningen stängdes av. Kör hon med ratt? Ja, det gör hon. Du måste växla ner. Danne liknar en söt bäver. Hur går det ihop? Du ser ut som en bäver. Ja, ja. Ja, eller ett marsvin. Jaha. Ramsele är 14-15 september. Ja, men då är det samma helg som Barkarby är. Då kommer vi nog inte komma till Ramsele. Är det dyrt att ladda ner spelet? Jag tror det kostade 200 kronor typ. Så kommer streamen vara kvar på YouTube? Ja, det kommer. Åh nej, nu börjar alla skriva hashtag bäverdanne. Vad var det för basar i V70? Det var två stycken Digital Design 615 och sen något Ground Zero steg på 1200 watt RMS. Vad fan ska jag svänga? Jag ska svänga där hamna. Gud, jag får efter dig polar. Vilken växel ska jag ha? Går ni igen bra? Jag vet inte, testa. Ska jag åka in hit nu? Nej. Nej, det är bara en tankstation där. Det är bara fortsätta köra dit du ska. Nej, jag är nära nu. Fan vad sur de kommer vara. Hon förstör till lastbilen. Får man nog skit utav dem eller rabblar de bara upp sakerna? Jag vet inte, vi får se. I vissa spel så kan ju folk bli jättesur. Oj. Nu krockade du nästan igen. Årsmodell på Nissan. Nissan är 1989. Så den blir skattebefriad nästa år. Jag har betalat sista skatten på. Sök på Diesellandia på YouTube så är det en finländare som burnar med en MK1. Volvo FH med typ 2000 hästkrafter. Får du kika på det sen?
Nu körde du mot rött. Och nu kör du mot färdriktningen. Vad ska jag? Kör ju som en galning, Tove. Vad ska jag ha? Gatorbil i helgen, man. Är det i helgen? Är det på Mantorp? Tryck på enter. Enter. Den stora feta knappen. Vi tar den här som du slipper att parkera. Kör distans 40 mil har du kört. Du körde 40 mil på 8 timmar då. Det är typ som åker mellan Stockholm och Sundsvall. På 8 timmar. Du har förbrukat 205 liter diesel. Du fick avdrag 1900 euro för skada. Men jag har ju fått skicklighetsbonus. Ja. Fast de drog bort typ hälften, mer än hälften av skicklighetsbonusen. Jag känner mig bara avundsjuk. Ja. Får jag köra Nej. En gång? Nej. Men jag vill ju. Nej. Men man ser ju att den där gubben kan ju inte köra lastbil. Ja, har ni sett glada ryssen här uppe? Ja, han är ryss. Ja, han ser ut som en ryss. En gång till, snälla. Ja, vi får köra något kort grej då. Med en annan lastbil. Hur kan man se om det... I vecko. Fy fan. Vilket märg. Gud vad ful jag blev. Skärp det. Noj, nu fick du köra likadan Volvo igen. Men vad fan. Ja. Då så. Ja, jag som trodde jag tog ett kort jobb. Ja. Nej, jag kan ta ett jättelångt jobb. Är han bromsen nu då? Du har inte startat bilen. Ja. Nu. Så. Nu då? Bara tuta och köra. Ja. Nu går det mycket bättre kan jag säga, ja. Jaha, det var bara 170 kilometer. Ja, men då var det inte så långt. Där utgången. Kan du fixa till så jag ser någonting? Här är utgången. Sväng då. Ligger du och matar varvstopp nu igen, Tove? Nej, det gör jag inte. Men jag ser inget, ditt jävla fan! Gud, Danne! Kör då. Ja,
men jag måste ju hitta en växel. Men jag ser ju inte vart jag svänger! Men sväng då. Växla ner då. Ska jag stanna här? Ja, nu blir det gult så då måste du stanna. Startar jag nu? Va? Den dog. Ja, E. Och så lägger du handbromsen. Handbromsen. Måste lägga ur handbromsen. Mm. Varför står det ströga Scania när det är en Volvo? Det är inte okej, jag blev lurad. För nu kör du på fel färdriktning igen, Tobbe. Du är fortfarande i England. Och så fastnar du. För vi tänkte köra Scania, men Tobbe ville köra Volvo. Exakt det som jag tänkte. Oj. Gasa. Vilken färg är dragbilen? Det ser ut som att han är röd eller orange. Jag gillar att du bara lägger ströget på fel färdriktning. Ja, då fick du en böter. Det där gick inte. Du kan inte köra igenom betongsuggor, tror jag. Ja, men jag skulle kolla om det gick att hoppa över, men det gick inte. Kommer det ju lastbilar hela köret här. Oj. Ja, nu. Jag gillar att du bara köttar igenom. Du ska ha höger här. Tove. Tove. Ja. Du skulle höger ner där. Vart? Till båten. Men jag låg ju på höger sida. Men du skulle svänga av vägen ner till höger. Ja, men då fortsätter jag. Nu måste du åka och vända någonstans. Ja, du förlängde rutten med 288. Ja, men den kortar jag ner. För hög växel. Men jag kan väl vända här. Jag tror inte det här är en tvåfilig väg, Tove. Mm. Jo, är det ju visst det. Vart ska de som är på väg åt andra hållet köra då? Jag vet inte. Vad? Här!
Alltså, vad gör du? Vad gör du? Du vänster jävlar, lastbilen. Åh jävlar, gick och vänta dem. Ja. Jag behöver hjälp. Ring F. F4. F4. Högst upp, där. Ja, ah, nej, det kanske var F5. Vänta, vänta, vänta. Tryck på. Behöver hjälp. Vilken knapp var det? F7 var det. Ja, det har ju fan sabbat hela jävla lastbilen, Tove. Vänta, vänta, vänta. Fick jag inte köra någon mer? Måste vi laga biljäveln? Kolla hur mycket vi måste betala nu. Jag har bara 9000 kronor, Tove. Jaha, reparationen betalas av din arbetsgivare. Ja, då är det lugnt. Mm. Vi kanske kan lacka om den också när vi ändå håller på. Nej, vad fult. Hur tar jag bort det där? Han var ju svinful. Tryck på lämna, lämna Danne, lämna. Tur. Kan vi åka nu? Får jag välja en färg? Kolla vad fränt. Den är. Den här blir ju tuffast. Får jag välja en färg? Vi kör den. Får jag välja en färg? Din arbetsgivare gillar inte att du ändrar på deras lastbil. Vi fick tydligen inte lacka om lastbilen. Men. Vi fick inte. Men jag kunde väl få testa? Men kör nu. Så du jävla... kommer fram någon gång. Jävla turkjävel. Du har handbromsen i, Tove, som du kanske märker. Jag la ju ut den. Tydligen inte. Nu varvstoppar du igen. Du har redan 26% skada på släpet. Vad har jag gjort då? Ah, nej, vi kanske inte lagade, vi lagade bara lastbilen. Nu fastnade du igen. Det var inte så bra för Tobias nu, tror jag. Jag ska visa den här videon för din mamma sen. Och sen frågar om du får börja jobba som chaufför på hennes jobb. Ja, jag vet att vi kör en Volvo och inte en Scania. Tove ville köra Volvo efter att jag hade döpt titeln till Scania. Hon måste ju ta ut kurvorna. Ja, men jag tror inte hon förstår att hon har ett långt släp bakom sig. Alltså det här är fan det värsta jag har gjort. Det är mycket roligare att köra lastbil i verkligheten. Tänk att ha sån här varningsblinkers. Det här har jag lärt mig att nu ska man hamna här. Och så ska man blinka ut. Och så kan man ut. Och så kan man klicka av blinkersen av sig själv. Inte på den här.
Varför går det inte på den här? Jag vet. Så. Kanske dör av sig själv. Då får ni ratten på höger sida för att vi kör jobb i England just nu. Ja, det är fan avstrykt. Du ska höger. Nu kör jag på fel sida vägen igen. Ja. Oj, jag körde in i. Du krockade med polisen alldeles nyss, Tove. Fattar inte varför han inte gör något. Såg att jag var en duktig chaufför. Nej, jävligt. Ja, det var som ändå när jag kör mot rött när han står bredvid. Ja, du får en böter. Vänta. Jag ska bara fixa så du ser kartan. Så. Man kan ta bort att man inte får böter. Ja, men det är inget verkligt. Nu kör vi verklighetstroget. Hur går det för V70? Jag tror den alldeles strax är klar. Kan den där pinnen vara så hård? Komma ikapp polisbilen. Okej. Okay. Gasa då. Måste ta en lägre växel. Kanske ännu lägre. Kom igen, kom igen, kom igen. Gasa, gasa, gasa. Gasa, gasa, gasa. Jag gillar verkligen ljudet från Lexusen. Hur gjorde du så att det låter så? Köpte en V8 och kapade avgassystem. Och så byggde det raka där. Hur många hästkraft har Lexusen? Runt 250. Byt lastbil, det ska ju vara Scania. Ja, jag kommer köra Scania efter Tove. Det låter bara preja polisen av vägen. Galning. Vad ska du ta vägen nu då? Oj, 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 oj. Jag kan inte åka ner där. Nästa måste. Vad tyckte ni om den då? Bra där, va? Tog ut den? Mm, gjorde jag. Jag först backar, gasa, gasa, gasa. Ska in där, du ser grönt. Ska jag?
Du ska in där. Den vill ju inte. Ja, men jag har handbromsen i. Men jag lägger ju i den. Du har fortfarande handbromsen i, Tove. Hur då? Du ser ju på mätarhuset. Men jag har ju vet den. Nej. Nu. Ja, så. Du slickade kanten där. Vad ska du nu då? Jag trodde jag skulle in. Åh, jag är så bra här. Nej, du måste backa. Nej, jag trycker på enter. Eller, ja, enter. Så väljer du där folkstone. Där. Mm. Jag har inga byxor på mig och det här var ingen kul. Glid åt sidan istället för bakåt. Så, får jag stolen. Åh gud, åh vänta. Det där var inget kul. Nej, men får jag stolen så? Men ja! Så. Ah, oh, jäklar vad högt upp det sitter. Sådär. Klockan är 20:10. Det är ett hetsigt åt fel håll. Åh fy fan vad gott med bolognese. Sådär, nu tar jag över här lite grann. Mycket bättre. Jag rekommenderar inte. Hur ser det ut här runt omkring oss? Vad bra du bäddade sängen åt mig, Danne. Jag går upp och gör så. Så jag kommer inte vara lika aktiv i chatten nu tyvärr eftersom jag måste fokusera på körningen här. Men jag ska försöka läsa lite till och från.
Undrar vart jag ens ska, alltså. Ja, jag ska hit bort och sen kommer jag kunna se en sträcka jag ska köra. Varför har du öppen mun? För att jag har något fel på näsan så jag kan inte andas genom näsan ordentligt. Så då har jag munnen öppen hela tiden så att jag ska kunna andas. Ja, vi är inte i England längre. Då kör vi på den sidan vägen. Det går lite fort här. Så tänkte jag bara coasta. Så jag saktade ner lite. Men då fick jag en fortsättningsböter istället. Smidigt. Kan man ha farthållare på det här spelet? Se. Jaha. Då håller han ju farten där. Ja, då kommer ju bara ströga så här ju. Fan så. Trycker jag på C igen för att stänga av farthållaren då då. Där stod någon som hade rasat bilen. Såg ut som en person. Men det är inte ovanligt. Aj, så har bromsar man så brukar ju farthållaren stängas av. Tycker Toves föräldrar det är jobbigt att du bor hos dem? Jag tror inte det. Skulle de tycka det så skulle jag nog inte fått bo här. Tova har inte startat lamporna ens.
Tryck I för att byta info. Jaha, där. Jäklar, då kan man ju se. Bränsleförbrukning och allting. Coolt! Köra en stolpe. Och en till. Nu ser jag inte. Till avlastningsplatsen. Jag gör det så. Så lite snett. Där. Då är vi framme. Aj då. Fick vi minus 371 experience points. Och ja, det var inte så bra. Här har vi då en lastbil då. Är det här en diesel V8? Som har tagit lån, men hur vet jag hur mycket jag måste låna då? Vänta, vi går in och kollar.
hända vad gäller shit. Har de inget torpedare på det här spelet? Ska jag köra den här eller? Vilken är den bästa Scania lastbilen? Den här hade 730 hästkrafter, den var ju rätt fet. Ja, vill du ha macka? Va? Vill du ha macka? Ja, tack. Jag vet inte vilken lastbil jag ska ta. Den här var rätt nice. Den hade 620 hästkrafter. Men sen finns det den här. Den har 730 och den har ju stor sovhytt och grejer. Jaha. Tillgänglig från nivå 25. Så det här är tydligen den fetaste Scania jag kan köpa. Ja, inte ens V8. 170 hästkrafter. Hur blir jag level 25 då? Vilken level är det ens? Nivå 1. Skämtar ni? Oj. Den här. Skulle du kunna komma med mina glasögon? Vad är det då? Den ska ligga där. Nej. Jo, där. Bakom dig kolla. Jag vet att det går att fuska och modda så jag kan köpa alla, men jag vill inte göra det. Ett Oles mail.
färg ska vi ha på bilen då? Eller hur? Jobbar man hårt som att få köpa den där feta lastbilen, då kommer det vara så mycket roligare när man kör den. Än att bara fuska till den. Jo, solskydd är ju fan fränare. Så vi behöver 130 000. Så då måste vi göra så här. Har vi varit med gjort det? Man skulle ju ta här bank. Jag kan bara låna 100 000. Då måste vi alltså tjäna ihop lite mer pengar innan. Då får vi fortsätta köra lite grann. Innan vi kan köpa en lastbil. Men vad i... Nu ska vi köra Scania. Powerset då. Varför knakar det så mycket i växellådan när jag växlar hela tiden? Tillbaka till England igen. Jäkla skit. Jag tycker att det är rätt trist. Situationen var... Det var väldigt obehagligt. Alltså jag säger så här, jag förstår delen av den.
läser jag chatten. Ta bort avancerad växling. Jag funderar på om jag skulle köra automat istället, eftersom de flesta moderna lastbilar nu är väl automat. Så man bara kör det istället. Om man kan göra det mitt under körning så här. Vad är det för skillnad på enkel automatiskt och riktig automatiskt? Vi testar. Ja, riktigt så växlar det mellan D, R och N. Okej. Okay. Hur gör jag det? Ja, okej, jag förstår. I think I get it. Kolla Tove på. Jag tror hon kollar på X on the Beach. Ja, det gör hon. Ja, här ligger och segkör. Nu är det fan 80 här. Vad ska jag ut där och göra? Det behöver jag inte. Jag har stängt av fartbegränsningen. Kolla, jag kan hålla stumt nu så tror jag, så ska ni få se. Ser du, det går fort. Nu kommer jag få fortsättningsbörter, så det vill jag inte.
lägga farthållaren där. På 98. Då kör vi en för fort bara, det borde vara lugnt. Så lägger vi bara ströget här. Oj då. Om du hade fått valt utbildning nu, hade du tagit fordon? Ja, jag hade tagit transport. Alla dagar i veckan. Jag ångrade mig typ några dagar efter jag tog studenten. Din körning 11 av 10. Jajamän. Strögar mest. Oj. Det är hastighetskameror på den här vägen tydligen. Jag ska själv gå transport. Lilla dig. Vilken linje gick du? Jag gick elenergi med inriktning på nätverksteknik. Jag kan ju bara sitta här och softa. Det var en massa pundarfolk som går fordonsinriktning. Det är det som är det tråkiga med fordonsinriktning, att det är massa, samma sak med elenergi, Marika. Det är att det är ett gäng som är där för att de vill gå den utbildningen, för att de vill liksom jobba inom det yrket och tycker det är kul och intressant. Och sen har vi majoriteten av klassen som går den utbildningen för att det var låga intagningspoäng och de inte kunde välja någonting annat. Och de förstör mycket för alla andra som går där och liksom vill lära sig och vill jobba med det här yrket. Så det är riktigt tråkigt faktiskt. David var typ den enda i sin klass som var intresserad av bilar. Och han gick ju fordon, personbilsmekaniker. Och i min klass var det inte jättemånga som var intresserade av nätverksteknik och datorer. Det var jag och mina kompisar och sen ett annat litet gäng och sen var resten bara där för att de inte kom in på något annat. Så det är lite tråkigt. Allt F4 för speed boost. Amen. Oj. Nu jäklar går det in knas här.
3500 kronor för en bässad V70 TDI. Tror jag har gjort ett helt okej köp ändå. Det kan man säga. Är den hel så har du gjort ett riktigt bra köp. Tror du det är värt att söka fordon om man verkligen är intresserad men har halvdåliga meritpoäng? Alltså fordon är ju en av de linjerna som du knappt behöver något betyg för att komma in i. Så liksom, vill du jobba som bilmekaniker eller sånt, så ja, sök bara. Du är nästan garanterad att du kommer komma in på den linjen om du vill gå det. Klåpor som var på skärmkanten, annars är den helt okej. Okay. Motormässigt går den helt ok. Lite synd att det är Everymode dock. Ja, men det är bara att rycka Everymode och sen slänger du dit en dieselkraft eller något sånt, så kommer man gå betydligt bättre. Har du spelat My Summer Car? Det har jag inte gjort. Jag har fått jättemycket tips om att spela det, men jag har inte gjort det. Går i nian. Jag har stort intresse för bilar, fordon. Men har skitbetyg, tror jag ändå kommer komma in. Så länge du har godkänt i kärnämnena, så tror jag du... Alltså, får du OK att gå ur nian, så tror jag det spelar nästan ingen roll vad du har för betyg. Du kommer komma in på fordonslinjen. Fordonslinjen har så sjukt låga intagningspoäng. Så att det är nog inga problem. Det är bara att försöka så att du får godkänt i alla ämnen i alla fall. Så kommer du komma in. Du ska prova My Summer Car, det är värt det för 230 spänn. Kostar det så lite bara. Då ska jag nog ta och köpa det någon gång och testa lite. Jag har hört att det är riktigt kul. Men jäklar vad jag ska ligga på den där ytterlinjen och prutta med däcken. Om du har runt 200 i merit så tror jag inte 195 typ godkänt i alla ämnen, så det ska inte vara några problem alls att ta in på fordonslinjen med de betygerna. Så nu kommer jag inte ihåg, det var länge sedan jag gick ut nian, men jag har för mig att 195 är G, eller alltså godkänt i alla ämnen bara. Wow, Mat Nordlund, har du ett rätt konto eller? Häftigt. Mat Nordlund ska knulla din släkt. Ja, gör det. Ha det så kul.
Åh nej, nu kör jag för fort. Oj, jag råkade i p-bromsen. Wrong button, yes. Oj då. Vänta en sekund så ska jag bara blocka någon dryg jäkel här i chatten. Sådär. Hej på dig. Jäklar vilka svängar du har här. När ska du till Stockholm? Jag ska dit den 15 eller 14 september. Vad är det bästa bilköpet du gjort? Ja du. Jag vet faktiskt inte. Man gör aldrig några bra bilköp, helt enkelt. Jag tror inte jag har gått plus på en enda bil som jag har köpt. Ja, det skulle ju vara Lexus ändå eftersom jag är så nöjd med bilen, men jag har inte gått plus på köpet. Om man räknar det som ett bra bilköp. Vissa räknar ett bra bilköp med att man får en bra bil som man tycker om och sånt. Och visst då är Lexusen riktigt bra. Men om man andra räknar att ett bra bilköp är någonting som man går ut med vinst på. Och då har jag aldrig gjort ett bra bilköp om man ser det på det viset. Jag tog ju lite räckligt där. Oj, oj, igen. Det var inte jag. Tove, varför krockar du i räcket för hela tiden? Va? Varför kommer du hit och kör in i räcket för hela tiden? Mm. Och så tar kanter och grejer. Nu är du där inne i trottoarkanten och röjer igen. Nu ligger det fel fil över dig. I veckostralis. Jag vet att jag missade din farten, det är därför jag måste köra runt till akvarteken. Vad har du för ratt? Jag har en Logitech G25. Ja, men om jag ska vara helt ärlig, vi är typ så här lite
Saltan. Är det mycket datorutbildning i fordon? Mycket sushi med dator? Jag vet faktiskt inte, jag har inte gått fordonsprogrammet. Arbetar du som bilmekaniker? Ja, det gör jag. Jag har samma ratt som dig. Visst är den bra? Jag gillar att på... Visst, motorerna och sånt låter lite mer än vad G27an gör. Men på G27an har du inte det här läget att du kan ställa in sekventiell växellåda. Vilket jag tycker är riktigt nice. Speciellt när man kör typ rallyspel som Dirt och sånt där. Då vill man kunna ha det där växlarna på spaken. Det tycker jag är gött. Så det är ju den här vi ska då, tror jag. Mot Sriva. Ja, det är. Där. Ja, vi kör väl de svåra parkeringarna så vi kan levela upp lite. Så lägger jag i backen. Alltså det är jättesvårt att backa med släp på spel. Skiten. Ja, det låter väldigt mycket när man rattar med den här. Rattarna, det är det negativa med den. Det är mycket tystare motor i den nästa. Alltså G27an som den heter. Jag blev väldigt, väldigt, väldigt nära Tristan när vi åkte ut. Det, ja,
Hur så? Står jag inte innanför? Fan. Där. Äntligen. Jag är inte duktig på att backa på det här. Jag hade Gears 7 men pedalen gick sönder, så jag ringde Logitech och fick en Gears 9 helt gratis med växelspark. Det var nice. Nej, jag har inte backat så jättemycket med släp, men det brukar inte vara några så jättestora problem när jag kör bil med släp. De få gångerna jag gjort det. Men... det var lite svårare på ett spel och med en stor lastbil. Men det kommer väl med tiden, Anna Sautan. Danne? Ja? Du skrimmar skimrigt. Att någonting skimrar. S-K-I-M-M-R-I-G-T. Med två M alltså. Ja, det är Pia som är vindrutetorkarna. Tack så mycket. Finns det olika lägen på dem också? Ja. Coolt. Hur går det med fas 2? Den är snart klar på plåten. Oj, nu går det lite fort.
Ja, jag kan muta en sekund.
Sådär, då var jag tillbaka. Wow, vad härligt musik. Du kan ta ett stort och ett litet lån så kan du köpa lastbil. Det kanske man kan göra. Får kika på det. När ska råka Ariel äta dem? Just det, jag fick ju det i julklapp för typ över ett år sedan av min pappa. Det hade jag glömt bort. Ja, vi får se när det blir av. Men kör då! Hur mycket ljudet? Jag kan inte, jag vet inte varför. Jag vet inte varför det är så lågt ljud i den här micken, men jag måste kika på det. Så jag får det till det så det blir högre. För det är jättelågt. Anonymous, vi hörde allt, gå tillbaka och kolla på streamen. Ja, vad pratade du om då? För mycket var mutad, så det kan du glömma. Så kör om den här lastbilen här. Pratade sex och samlevnad, blommor och bin. Ja, exakt. Men vad fan bytte han filmit i allting för? Jäkla dåre. Har du camber på Lexusen än? Ja, fram har jag 4 grader camber och bak har jag 6,5 så här.
länge blir det live? Ja, klockan är ganska mycket så inte så jättelänge till. Kanske köra klart den här körningen och sen avsluta. Skulle jag tro. Ja, jag ska kika på det där med multiplayer så vi har det till nästa livestream. Så kanske vi kan köra lite med varandra. Nu, jäklar, ska jag köra om den här spelen, han är så seg. Där ja. Kan du inte sladda lite med lastbilen? Det gick inget bra. Handbromsen funkade inte så jättemycket. Ja, jag ska ladda ner raka rörmod. Lätt alltså. Poppymod ska jag också fixa. Daniel, kan du ha live i helgen? Ja, kanske. Vi får se. Jag har svårt att bestämma liksom när jag kan livestreama och sånt där, för det är liksom lite random när jag får tid att spela lite, så brukar jag livestreama samtidigt. Oj, jag får stänga av ljusen. Sorry! Oj. Nu har det slutat regna. Oj. Vart var det man hade torkat bladen nu då? Var det P? Ja. Kör då. Dado, växlar du på ratten? Nej, jag har satt på automatlåda. Ja, vad fan, det vill ju jag ha. Ja, förlåt. Nej, det var någon som skrev det. Jag bara satt på automatlåda istället. Och det är alla moderna lastbilar har ju automatlåda. Typ. Så då tänkte jag, ja, varför inte? Kan du
kan du fixa mods till nästa live? Det ska vi nog kunna ordna. Eller så laddar vi ner mods medan jag har nästa live. Vi får se. Att jag spelar det här med VR, det hade varit riktigt fränt. Läser allt som vi skriver i chatten, nästan allt. Silverklint, har du vackban? Ja, jag har vackban på Call of Duty Modern Warfare 2. Är det olagligt att ha lysande poppis fram? På lastbilar tror jag inte det är olagligt, men på personbilar får du inte ha poppis. Inte på japa-traktorer heller, för det är en traktor. På japa-traktorer så verkar det inte vara olagligt heller, säger Tove. Ja. Fuskar ni, ja. Klar man fuskar på COD. Det är inte ett competitivt spel. Då kommer du fixa kjolpaket till Nissan. Jag har ett kjolpaket nu, men jag hade tänkt i framtiden köpa ett annat. Så det ska vi nog ordna. Det är bara det att allting kostar så jäkla mycket. Och som bilmekaniker har man inte världens bästa lön. Så det blir inte mycket pengar kvar till att köpa bildelar varje månad efter räkningarna är betalda. Tyvärr. Men jag har lite nya klistermärken in the making. Robin som har gjort mina sparkarkoppling, klistermärken och sånt där. När han har tid, han har väldigt mycket jobb just nu. Han är med i Violent som deras designer och sånt där. Men så fort han har tid så ska vi fixa ett Lexus klistermärke. Liksom en slapsticker, samma storlek som sparkarkoppling klistermärket. Med en bild på Lexusen. Så man kan köpa den om man vill stödja byggena, liksom speciellt Lexusen. Jag tänkte köpa nya fälgar i vinter och sen coilovers till Nissan är väl första prio på den efter att jag fått den att gå som den ska. Och det är bara det är liksom typ 25 000 spänn. Fälgar till Lexusen och coils till Nissan. Så det är, ja, det är inte en billig hobby som jag har valt att hålla på med. Tyvärr. Men den är väldigt rolig. Varför Nissan går ojämnt? Det har jag inte klurat ut än. Jag skulle misstänka att det är någonting dåligt med luftmassamätaren. För plockar man ut luftmassamätaren och kikar liksom. Det är några hål igen och de har tejpat igen inuti liksom. Så den har ju sett bättre dagar. Så den skulle behöva bytas ut. Och sen om det är det som är problemet, det får vi se. Det är liksom lite svårt för det är en sån gammalt motorsvedon. Så jag kan inte kolla felkoder på han. Den har så här blinkkoder som vissa 940 har, att det blinkar en lampa så kan man se. Men eftersom jag inte har någon mätarhus inkopplat, på dem blinkar motorlampan i mätarhuset. Och jag har ingen mätarhus kopplat så jag kan inte kolla felkoder alls just nu. Så först om jag ska kolla felkoder då måste jag först
koppla in så att alla mätare och sånt, oj nu körde vi lite för fort, alla mätare och sånt funkar, och sen kan jag kolla felkoder på det. Lägger min årsnod här. Jag vet inte. I don't know. Vem är Kerstin nu? Tommy heter han. Jag går. Ja. Och så borstar jag tänderna av på dig. Men vi skulle duscha då. Va? Ja, jag är alldeles strax klar här. Det är live just nu, Rick och Morty. Oj, jag var nära ögat. Man, lastbilsåterförsäljare upptäckt. Vad ska de göra med det till? Här är trafikljuset avstängt. Sådär då. Är du allergisk mot något? Ja, jag är allergisk mot nötter. Fick lite skada.
Min kredit har gett till 500 000. Dagliga amortering. Satan. Sådär, har vi råd med. Nu har vi råd med Scania. Ja. Vilken färg ska vara på lastbilen då? Orange. Nej.
Ja. Vart la du mina jeans? Jag bad dig gjort när jag... På sängen, tror jag. Är du klar? Nej, jag letar efter mina jeans. Jag vänder på kameran medan Tove håller på att springa runt här. Hon ska gå och duscha snart. Där, då har vi min lastbil klar här, tycker jag. Min första lastbil. Och det där var inte bra. Måste... Hela namnet fick inte plats. Har du väntat, Thomas? Ja. När kommer du upp då? Ja, strax. Ska du avsluta den här? Ja, jag ska bara köpa den här lastbilen. För mycket då? 137 000 euro. Inte riktiga kronor. Ja. Sådär, vad tycker ni om min nya lastbil då? Ja, förlängd frontläpp, solskydd, extra lampor här uppe, sidepipe. Ja, jag är inte så hög level så jag kunde inte välja så mycket tillval än. Man kunde inte ha extra ljus här uppe på vågen om jag ville ha det här solskyddet. Och jag tyckte solskyddet var coolare. Vilken ska... Ah, råkade jag ta bort Scania-loggan? Shit. Där. Sorry. Jag märkte inte. Jag råkade ta bort det. Det här blir nog trevligt att ströga i. Jag kunde inte ha fram på grillen, kolla. Ser du, de är inte upplåsta. Så vi får köra så där. Ja, jag måste ha viltfångaren. Så vi köper väl den här då. Eller vad tycker ni? Köper det. Sådär. Ser ni vad fränande blev? Kan man bara lägga
ströget så här som man vill nu. Lägger bivarven med nya bilen lite bara. Scan your power. Ja, nu. Så där då. Ja, då tänkte jag stänga av här för idag. Ja, vad nice. Ja, men så jag hade tänkt stänga av vloggen här nu, eller vloggen, liven här nu. Så jag hoppas ni har gillat den här spelsessionen, så ska vi nu köra lite mer Euro Truck Simulator nästa gång också. Så ja, vi ses väl igen imorgon som vanligt. Hej då!